Vi pratar alltid om att blicka in i framtiden, vad är framtidens mat och så vidare. Men ibland är det bra att ta några steg tillbaka och fundera på vad de gjorde förr i tiden som var bra. Och att blanda ut kött med baljväxter är ingenting nytt egentligen. Med den här rätten vill jag verkligen bevara tänket som man har gjort i alla tider och lyfta in det i framtiden. Det ska inte vara så komplicerat. Därför vill jag skapa en rätt som vem som helst kan laga, oavsett var du bor i landet, med råvaror som är tillgängliga hela året. Jag har valt att göra 50-50 köttbullar med tomatsås och pasta. Mina 50-50 köttbullar består av 50% blandfärs och 50% baljväxtfärs. Det är bra för både miljön och för din kropp. Vi måste förändra vårt beteende och vi måste göra en radikal förändring. Det här är ett bra första steg på resan dit. Så våga prova.